15 Stefan Samuelsson. Jag tror den här tröjan är från 1999 eller sånt där. Vi gick det brief då? Ja, inte ser vi. Jag vet vi. Kvarten och sen fick jag söka Falun som hade gått upp. Nu frågan om vad det blir för sista låten med den tröjan. Vad tror ni? Det blir min mest kända låt. 12 600 visningar av videon på YouTube. Loken. Nu ska pappa sjunga. Ja. Ni har hört den. IFA-tröjan passar inte den låten eftersom IFA var så bra på 90-talet och man inte lika bra på 00-talet. 90-talet var ju två semifinaler. Allra bäst var de på 80-talet, men 90-talet. Loket är en låt av 90-talet som jag vill avsluta med. Tack för att ni kom, ni som är här. Tack Varmo Sportfestival för att jag fick spela här. Tack Balsaloppet. Som har gett mig lite. Det kommer en i oranje tröja där borta. Kämpa på nu. Är du från Holland? Danmark. Gränna. Kom igen Gränna. Hej Gränna. Alltså jag bor vid Loket, men Loket finns inte kvar. Sen jag går på Hallen, Hallen är inte var den var. Jag sjöng karaoke på Cheers, men Cheers är något annat nu. Hamnar de misstag på Chipper, dit vill man inte ta sin fru. Jag upptäckte en porrklubb på Balsa, där fikas det bara idag. Jag raggade på mäder utan straffa, när det bara bråk och tuffa tag. Det var hångel under träden på sommarstad, nu är det bara betong överallt. På dansgolvet där vi svängde loss, där står en barn, det är jag. Samma gamla pomplat, en staty, samma kanal, samma sjö och samma torg. Man står där och bevakar dem, kan man ta hand om vår fylla och vår sorg. När jag bor vid Loket och polarna kommer ner, hälsade dimman välkommen, säkert party. Vi spelade mini-pingis-turnering och vi krökade tidigt på dagen. Vi spelade bordtjock i konstiga hattar, sen gick vi baklänges genom stan. Man hängde i Näppes stora bar, nu är en ny premiär på gång. Daniel Anders spelade i källaren, men bara fem personer kom. Lundell lirar i sporthallen med ett oförglömligt gig. Tänk man till brygget på efter fem, drog sitt tak och räknade med lek. Samma gamla vattenhål och samma kyrka och samma bandygäng. Nya människor har vuxit upp, men vi från 90-talet, vi håller det. Så jag bor vid Loket, så kan ingen säga mig. Men pubarna är öppna för oss, ingen kan ändra på det. Så jag bor vid Loket, ett minne av tider som flytt. Men det är ingenting att sörja med, kom så börjar vi på nytt. Samma gamla, om platen staty, samma kanal,
samma sjö och samma torg. Han bara står där och bevakar oss. Kommer att ta hand om vår fylla och vår sorg. Samma gamla vattenhål och samma kyrka och samma band igen. Nya människor har vuxit upp, men ifrån 90-talet vi håller. Vad är det för bil du har? Är det en Volvo? Ja. Ja. Jag bor i Luke. Och jag saknar det så. Loket, tack ska ni ha. Kul att ni kom. Vi ses, kolla min Facebook-sida så ser ni vart jag spelar nästa gång. Så kanske vi ses igen. Ha det bra.